Tack då. Är det fint? Proletären. Arbetarklassen tidning. Köp proletären. Skönt att vara hemma. Bara tanken på att du har suttit inspärrad bland alla de där hemska människorna. Våldtäktsmän och mördare. Och så min lilla, lilla Steven. Att jag har varit sjuk av oro. Ska du bara gråta nu eller? Va? Du måste lova mig att aldrig göra om det där, Steven. Du får aldrig träffa de där typerna mer. Lova mig det. Det är mina polare. Och förresten var det han som startade skiten. Va? För fan, morsan. Har du inte lagt om det jävla fiskbilsjobbet? Va? Så lätt som du tror, Steve, att hitta ett nytt jobb. Finns väl andra som kan göra det jobbet? Va? Finns ju blattar överallt. Det ska inte min morsa behöva göra, fattar du? Vad fan vill du? Det var något eller? Eller? Fan, Steven skulle varit med. Stefan är på att åka på stryk utav den jävla Hammerboys. Hammerboys. Man har vågat ta mig fan inte röra honom när han sa att han kände dig. Sluta snacka skit. Jag fattar vad tungt eller Steven? Ja. Jag borde spätta dem. Och sätta kängan i skallen på dem. Sluta nu för helvete. Men du Steve, hur fan var du på kåken? Jävligt. Kul. Fan vad jag har längtat efter det här. Skål med den jävla. Skål. Ja, skål. Ja, för fan, drick bara. Jag ställer in mer. Mer öl! Vi ses på Folkets hus. Hej då. Jag måste på fan. Kommer knatte, fnatte och blatt. Det är glidande också. Du, håll käften. Negerskärn också. Mitt ariska hjärta blöder. Vet man hur första jag fick se idag när jag kom in? Det var ett liktåg med sigena jävlar. Då är det för fan bra med sigenska begravningståg. Ciao. Vad fan menar du med det? Fattar du inte, Steve? Sigenare, ha? Blir det än mindre att slå igen?
Så jävla enkelt är det inte. Pågående misshandel vid Hammarkullens spårarplats. Ensam. Lägg av med den där skiten! Häll dig din jävla fitta! Om jag hade varit du skulle jag passa mig jävligt noga. Alltså? Det svinner härifrån fort som fan. Du vill ha för fan vad vi vill. Inte så länge jag är här så försvinn bara. Tror du att du är på väg? Ha! Hem! I helvete heller! Vår jävla familj som stiger Turkiet! Ha mig från Bosnien! Följ henne för fan! Där fan, det kan komma någon! Snackar du bara så sparkar vi fot på min jävla huvud! Hälsa innan.